Handlederna och våra underarmar och hur de helt enkelt ska hänga ihop med vår fysträning eller någonting annat är ju på sätt och vis alltid konstant närvarande. Alltså så fort jag gör någonting med mina armar och händer så kommer jag också träna handlederna och underarmarna i till exempel greppstyrka om jag håller någonting tungt. Jag kommer träna rörlighet om jag så länge jag faktiskt rör mina händer och allt vad det nu är. Mer intressant kanske blir att tittar vi på mer av de här klassiska exemplen på Dustin Johnsons handled på toppen till exempel. Ja, men då vet vi att det har mycket att göra med vad som händer hela kedjan ner genom kroppen. Inte bara att vi ska vara en viss rörlighet i våra handleder. Och det här tycker jag också är viktigt att komma ihåg. Att så länge vi pratar bara handled skulle vi naturligtvis kunna jobba de här sex olika rörelserna och se till att okej, det där ger en positiv effekt. Men för oss som golfare tycker jag det är viktigt att vi också får in den här rörelsen eller de här rörelserna i någonting som blir en, ja, golfliknande position kort och gott. Därför kör vi den här videon där jag helt enkelt tänker mig att jag delar med mig mina tre steg som jag tycker om att använda för att bättre förstå hur vi kan jobba med armen och handlederna i en golfsving fast gör det utan golfklubba. Det här precis som förra veckan gör jag ibland med hjälp av bara armar och händer för att bara hitta känslan, hitta rörelsen. Det gör mycket nytta även där. Men jag skulle också många gånger kunna använda till exempel en medicinboll eller en lättare hantel för att ha någonting att driva med. Jag kan bygga lite styrka. Jag kan också, som jag gjorde förra veckan, göra det här lite snabbare för att bygga explosivitet eller snabbhet om jag vill göra det. Och det finns många delar jag kan helt enkelt bygga på det med. Men grundutförandet är faktiskt bara med hjälp av min kropp och med hjälp av mina armar som de är. Så det första steget är kort och gott att jag ställer mig i min uppställningsposition. Jag ställer mig med armarna framför mig och jag kommer vilja göra det tanken att jag svingar bak min bakre arm så långt jag kan och kommer tillbaka. Så långt jag kan och kommer tillbaka. Jag vill också att du noterar här vad jag gör med min främre hand. För jag skulle kunna svinga tillbaka den här om jag visar down the line istället. Skulle jag kunna svinga tillbaka armen och bara ha handen helt parallell. Men det gör jag ju inte när jag svingar en golfklubba. Jag kommer ju rotera handen lite grann. Jag kan också, tack för att jag riktar ner händerna i marken, få lite av den här ulnar deviation som vi har pratat om. Men det är framförallt ute efter att få rörelsen. Precis som jag har en rörelse i axeln, underarmen, handleden som jag har när jag svingar en golfklubba. Så jag går ifrån att vara någorlunda neutral i min högra hand till att bli mer supinerad på toppen av svingen. Jag överdriver verkligen känslan här. För att få den där rörelsen genom hela axeln, genom hela armbågen, hela armen ut i handleden. Ett par stycken där, så vi kommer självklart vilja göra det även med vänster. Då blir det motsatt effekt. Så här kommer jag inte vilja få handflatan upp mot himlen, utan jag kommer vilja få handflatan ner. Och alltså supinerar jag, snarare pronerar den fram med armen så att jag svingar bak den så långt jag kan. Och sen får effekten i axeln, får ni armbågen, får ni händerna. Jättebra grundrörelse. Härifrån vill jag naturligtvis också göra det åt andra hållet, då blir det tvärtom. Jag börjar i min utgångsposition, jag börjar med vänster hand. Tänker mig att jag roterar upp handen i luften. Däråt, för mig blir det ganska naturligt att följa med, det måste vi inte göra. Men jag är ute efter att jag får hela den här rotationen med mig. Därefter nästa hand naturligtvis, samma sak. Nu roterar jag handen neråt, igenom och igenom. Steg nummer två. Om jag vill bygga vidare på det här, då gör jag samma sak, men nu sätter jag ihop händerna. Så att härifrån, svinga bak och tillbaka. Bak och tillbaka. Som andra ord kommer jag nu få mina axlar, armar, händer, handleder att jobba tillbaka. Så att jag reagerar med min högra på vad min vänstra gör och vice versa. Så jag bygger den här härliga känslan av att hela kroppen får med och skapa rörelserna ut i handlederna. Precis som jag vill. Och återigen om jag visar down the line, det är en väldig skillnad här på svinga bak händerna. På det här sättet måste jag göra mer som en golfsving. Vill känna att jag rör armar och händer som jag vill göra. Då får vi också mer åt, kommer vi också mer åt rörligheten där i. Det här är också det här jag skulle kunna göra med till exempel en medicinboll i handen. Svinga upp, svinga upp, svinga upp. Jag vill också göra det åt andra hållet självklart. Så vi går igenom framåt, framåt och framåt. Vill vi, självklart kan vi gå med hela kroppen igenom och igenom. Och igenom det, framförallt ute efter att få den här naturliga rörelsen i armarna återigen, armbågen återigen och självklart handlederna och händerna lika så. En tredje och sista raketen, några av er kommer säkert känna igen rörelsemönstret här. Det jag kommer vilja göra nu är att lägga till steg nummer ett av övningen med ett kliv. Så det jag kommer börja med är att ta min baksving om vi tänker oss det. Så jag kommer börja med min högra hand och mitt högra ben rör sig. Så samtidigt som jag svingar bak min högra arm så kommer jag flytta ut, rotera ut min högra fot. Så jag kommer dit och tillbaka. Dit upp och tillbaka. Så du ser att hela armen roterar. Jag kommer hem igen. Armen roterar och jag kommer hem igen. Steg två. Självklart. Vi tar andra armen också. Så höger fot ut. Vänster armen kommer med.
återigen, arm ger hela kroppen reagera på rörelsen vi gör. Men fokus blir, tack vare hur jag vill driva armen och handen, blir fokus handled, armbåge och så vidare. Självklart har vi också andra sidan som avslutning, så jag kommer ta vänster fot utåt. Jag kommer börja med att vänster hand går upp, jag får handflatan upp mot himlen, så härifrån. Ut, ut och ut. Steg två, höger hand istället, vänster hand går ut, höger hand roterar runt. En, två och tre. Jättebra övning för att komma igång med armar, handleden, händer och så vidare. Antingen på gymmet, så jag kan göra det med en lättare hantel, eller medicinborg, ska kunna göra samma sak här. Båda händerna på någonting och kliva ut om jag vill göra det med lite mer power. Men det funkar också jättebra som en uppvärmning för att få igång hela kroppen. Jag gillar verkligen temadagarna eller temaveckorna vi har på inspigolf.se just nu. Vi får verkligen djupdyk inom de olika ämnena. Hon kan verkligen välja ut saker som jag tror kan hjälpa väldigt, väldigt många golfare. Jag hör som sagt jättegärna vad du tycker och tänker om det här, så lämna gärna en kommentar här under eller kom in på någon av mina sociala medier och berätta vad du tycker om den här typen av material på mspgolf.se. Kom också jättegärna med förslag på ämnen vi ska gå igenom de närmsta veckorna framåt och de nästa månaderna. Vi har mycket kul att se fram emot tillsammans. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.